Vad tänker ni om Ole Johanssons rapport? Han sa det att finska staden skulle inte köpa varvindustri, men hur ni ser Wärtsiläs roll i varvindustri i Finland? Alltså, Ole är en förståndig person och har en lång erfarenhet från den här industrin, så att jag tror att det är viktigt att lyssna på Ole och hans synpunkter. Personligen har jag förstås en stor förståelse att det är tufft när varvsindustrin. Själv kommer jag ju från Sverige och från Göteborg och har gått igenom den här tiden under 70-talet när hela varvsindustrin monterades ner i Göteborg. Och det är klart att det är en väldigt tuff period. Allting handlar ju om att vara konkurrenskraftig. Och det gäller ju att kunna konkurrera på marknadsmässiga grunder. Och för alla varv så är det viktigt, va? Jag har ju alltid tyckt att finska varv har ju varit väldigt duktiga, inte minst på kryssningsfartyg, vilket är väldigt komplicerade produkter och byggs fortfarande bara i Europa och inte i Asien idag. Och där har ju finsk varvsindustri visat sin kompetens. Och det finns ju många fina fartyg, inte minst Viking Grace, som visar att det finns mycket kompetens. Så det är klart att man hoppas innerligt att finsk varvsindustri kommer att kunna överleva på, och då framförallt på marknadsmässiga grunder och kanske inte alltid på bidrag. För bidrag är kanske inte långsiktig bra lösning. Kan vara kortsiktig men kanske inte långsiktig. Då tror jag det är viktigt att man klarar av den konkurrensen som är i marknaden. Och det hoppas jag verkligen att Åbovarvet vill göra.